Tjena! Nu är det dags för Bocksten Trail Run 44 km. Och de firar faktiskt 10-årsjubileum i år, så stort grattis till Bocksten Trail Run! Och Bocksten Trail Run är ett lite speciellt lopp för mig, för det var faktiskt min första ultra 2022. Jag hade blivit övertalad av en kompis att springa Kullamannen 50 km och var väldigt nervös. Och tänkte att jag behöver åtminstone ha sprungit mer än en maraton någon gång. Och därför anmälde jag mig till Bocksten Trail Run 44 km. Och visst, det är bara precis över maraton, men allt över maraton är en ultra. Förra året sprang jag på 5:40, men mitt personbästa är 5:24. Så mitt A-mål är att slå 5:24 och få ett nytt personbästa på Bocksten Trail Run. Mitt B-mål är att komma under 5:40 och därmed är jag bättre än förra året. Och C-målet är att slå Jonas, som var den som övertalade mig att springa Kullamannen första gången. När jag spelar in det här så är det kvällen innan och det är blå himmel och inte ett moln så långt ögat kan nå. Men prognosen imorgon säger att det ska vara regn. Men för att se hur vädret blir så låt oss ta oss till Österfårfarm och tävlingsområdet. Häng med! Ja, står vi och väntar ut regnet. Det blir nog sol innan vi hinner starta, va? Ja. Har badkläderna med? Ja, har badkläderna med sig idag. Precis. Det kommer vara blött längs hela banan. Lerigt och härligt. Det kommer bli fantastiskt. Men har du visst vad det är på? Så det brukar vara bra när det är brötigt. Som ett godståg bara liksom rullar på. Nu kör vi. En fantastisk dag i regnet. Ultralöpare. Den häftigaste distansen man kan springa som människa. Fantastiskt. Kom igen nu, David! 8 kilometer. Då åker glasögonen av. Jag ser inte så bra utan dem, men just nu ser jag inte med dem heller. Alldeles för fuktigt. Kilometer på 1 timme och 10 minuter ungefär. Den är väldigt bra tempo. Fördelen med det här regnet är att man inte blir allt för varm. Jag tycker inte riktigt jag känner igen mig, så antingen är bansträckningen lite annorlunda i år, eller, vilket kanske är troligare, så är det för att jag inte har glasögon på mig så jag ser ingenting. Nu ska vi snart in i kohagen. Här har jag en fördel i år när jag inte har glasögon på mig. Då ser jag ju inte korna. Och kor har ju den egenheten att om inte jag ser dem så kan inte de se mig. Jag är ju helt säker på att det är en massa kor, det ser ju ni. Massa kor. Hoppas jag inte snubblar över en ko som ligger och gömmer sig i gräset. En 52 på 16 km. Snitttempo 7:02. Det är väldigt bra hittills. Jag vill inte bli fattsprungen av Jonas. Jag tycker jag håller bra tempo, så jag tror inte risken är så stor. Och skulle han springa fatt mig och jag håller bra tempo, då får jag helt enkelt bjuda på det. Ingenting är självklart när det är så här brötigt. Men jag har en fördel att jag är yngre än honom. Tyvärr blir jag äldre och äldre för varje år. Jag börjar misstänka att han är för envis för att bli äldre varje år. Så jag tror att jag snart är fatt honom där. Och regnet håller upp lite med nu, så glasögonen åkte på igen. Det är en klar fördel att kunna se vad man sätter fötterna. Nu kommer jag snart till en vägkorsning. Och det är ungefär 4 kilometer kvar till värmningen. Det betyder visserligen inte att ens halva jobbet är gjort än, men det känns alltid lite annorlunda när man kommer över den där vägkorsningen och vet att man närmar sig.
Schysst att de lagt ut brädor. Det underlättar ju. Och ersatt alla korna med får. Ja, vilket drömår det är på Boxten Trail Run. De slår verkligen till på stort när de firar 10 år. Jag tycker det här med varvlopp är mentalt svårt. Andra varvet brukar kännas betydligt jobbigare än första. Och jag brukar tappa sugen lite efter varvningen. Så jag hoppas på att slippa det i år. Vi får se. Kan jag trycka in med socker och hålla mig positiv, så tror jag att det finns bra hopp om en hyfsad tid i år. Tjena. Tack. Lite chips vill jag ha. Har du det Inget ska inte fylla på vatten, ingenting. Nej, jag tror jag har att jag klarar mig. Saft. Saltgurka. Ja, smak kan tycka in den. Snygg hatt. Tack. Tack ska ni ha. 5:48 på senaste kilometern. Det är bra kilometertider med tanke på att jag sprungit nästan 2,5 mil. Och nu kommer en bunt 22 kilometers löpare här, så de kanske startade lite senare än jag trodde. Himla fart på dem. Men det är bra, då kan jag räkna med att få lite sällskap då. Några och försöka ta lite rygg på för att öka tempot. En halvtimme allt på nu. Nästan 3 mil gjorde. Så ungefär 1,5 mil kvar. Det är ingen idé att försöka tänka framåt till vad jag kommer ha för snitttempo i mål och så vidare. Utan jag fokuserar på här och nu. Sista tredjedelen. Och då är det bara att använda de krafter man har. Och försöka hålla ut den in i mål. Oj, snyggt. Parkour. Det är inte mina starkaste sidor med nedförsbackar. Eller uppförsbackar för den delen, men på platt är ganska bra. Nu är ju trail inte på platt. Ja, nu är det jobbigt. Kilometerna tickar på rätt långsamt. Brukar ju tända till lite vid den här vägkorsningen, men det är ju 8 kilometer kvar dit, så jag kan inte vänta till den innan jag tänder till igen. Utan nu vill jag bara till att springa på. Vill jag inte tänka så mycket utan köra på. 34 kilometer gjorda. 7:25 i sitt tempo. Tappar snitttempo en hel del, men ja, jag kan inte göra mer än att springa allt jag orkar. Men det var 1 kilometer kvar tills det är 5 kilometer kvar till det är 5 kilometer i mål. Så det närmar sig. Sista meterkontrollen. Jag tror det är ungefär 6 kilometer kvar. Frågan är vad jag orkar hålla för tempo, men jag bara kör vad jag orkar så får vi se. Alltså det känns som man håller på att dö, men det vet jag att jag inte gör, men gud, magen skriker och kroppen vill inte mer. Nu vill det till att samla de sista krafterna och använda mental kraft i sista bara. Nu springer jag bara med huvudet. Oj, nu har jag sprungit och dagdrömt lite här och kilometern har gått, så nu närmar jag mig 40. Jag har 39,5 kilometer nu. Det har gått 5 timmar nästan. Under 5 timmar kommer jag inte. Under 5:30, ja, vi får se. Det är 4 kilometer kvar ungefär efter den här korsningen här. Under 5:40, ja men det hoppas jag. 10 minuter per kilometer ska jag inte behöva ta på mig. Före Jonas, absolut. Värsta nedförsbacken har klarat igen. Det är ett fegt allvar detta, men skorna fastnar där borta.
Ja, de är precis här med lite, men inte lika mycket. 3 kilometer kvar ungefär. Ren smärta. Nu börjar jag till och med höra den här gå i målmusiken. Den bara pumpar ut. Har vi en hejaklack med? Jajamän, där var den. Då så. Då är det dags för dig att trycka på prenumerera om du inte gör det. Och gilla om du inte har gjort det. Så springer vi i mål. 1 kilometer till mål. Jag har 43 precis på klockan, så att det är nog 44 ganska exakt i år på klockan, men det brukar det aldrig vara. Det brukar alltid vara kortare. Sista backen här framme tror jag. Ja, innan spurtbacken då naturligtvis. Okej, jag glömde den här backen. Och sen har vi den backen. Och nu är det runt den här svängen, över ängen, upp för spurtbacken och sen kommer målet. Här är fotografen, jag vill till att se pigget. Ja, så nära har vi inte varit idag. Sorry. Vad du har kämpat idag, underbart, härligt. Välkommen tillbaka till mål igen. Tack. Ja, nu är frågan om jag hinner lite om innan Jonas kommer eller hur det ser ut. Jag tänkte faktiskt inte Jonas Larsson, vi har in på upploppet här tror jag. Härligt jobbat idag Jonas. Det är bra Jonas! Nu har det gått några timmar sedan loppet och det är dags för en liten sammanfattning. Första varvet kändes riktigt bra. Jag kände mig väldigt stark och kroppen svarade bra. Och som jag sa ute på banan, jag tycker varvlopp är lite mentalt jobbiga. Jag mådde lite illa, ungefär mitten av andra varvet kanske. Näringsintaget var ganska mycket högre under längre tid än vad jag har tränat på senaste tiden. Men när jag hade det tufft så kom det flera stycken 22 km löpare och dunkade mig i ryggen och ropade bra jobbat Martin och sa att ni kände igen mig här från kanalen. Det är superroligt och gör att det känns mycket mindre jobbigt. Så stort tack för det. Ja, klockan mätte in loppet på 44,01 i år. Så det är ju exakt så långt som Boxsten säger att det ska vara. Tidigare år har klockan alltid sagt att loppet är lite kortare än 44. Det kan bero på en ny bansträckning men det kan också bero på klockorna och att GPS-chippen är lite bättre. Det här är första gången jag springer BTR Sommar med Enduro 3. 5.34, 5.35 innebär ju ändå att jag kom en bra bit under mitt B-mål på 5.40. Jag kom inte under mitt PB på 5.24. Men när jag satte personbästa 2023 så mätte klockan bara in loppet på 42,10 km. Och efter 42,10 km i år så låg jag på 5.19.33. Så där var jag snabbare. Men jag vet ju inte om den distansskillnaden beror på att klockan mätte annorlunda eller bansträckningen var annorlunda. Så jag ser det väl inte som ett personbästa, men jag tycker ändå att jag gjorde väldigt bra lopp. Det gav mig en 64 plats av 90 startande. Då räknar jag in 2 DNF'er, men inte de som inte startade. Det placerar mig i den sista halvan av målfältet, men jag styr ju inte över vilka andra som är med. Och jag ser ju det här främst som ett lopp mot mig själv och lite mot Jonas. Och i loppet mot Jonas så kom jag på första plats av 2. Eller näst sist, beroende på hur man vill se det. Men han var inte långt efter, så Jonas gjorde också ett fantastiskt bra lopp idag. Och med det sagt, stort tack till Boxsten Trail Run, Östre Fårfarm och alla som hjälper till runt omkring och får det här loppet att hända. Ett fantastiskt roligt lopp. Och stort grattis till 10 år. Och jag hoppas att fortsätta springa detta loppet varje år i 10 år till. Så jag hoppas att ni fortsätter att anordna det. Det är en jättetrevlig bana där ute i Åkulla bokskogar och fantastisk natur och väldigt kuperad och utmanande terräng. Nästa lopp där jag får möta Jonas är Kullamannen 100 miles, om inte vi spontananmäler oss till något däremellan. Men innan det är dags för Kullamannen så har jag andra stora saker planerade. Prenumerera för att inte missa dem, så ses vi nästa.
Adjö!